Länstidningens redaktion i Södertälje och vi har med oss Thomas Karlsson som är politisk redaktör i tidningen. Thomas, du skrev en ledare den 29 juni som handlade om Seyfo-frågan och Sveriges ordförandeskap i FNs säkerhetsråd. Varför skrev du just om detta? Det har ju varit en ganska stor diskussion under våren sedan Stefan Löfven berättade att svenska regeringen inte tänker fullfölja riksdagens beslut från 2010. Om att erkänna sig för att den, så som Sveriges regering. Däremot i samma beslut, samma riksdagsbeslut, så säger riksdagen också att man uppdrar åt Sverige att agera med kraft internationellt i EU och FN. Det står så i riksdagsbeslutet för den här frågan då. Och nu faller det sig så att Sverige under juli månad är ordförande i säkerhetsrådet för första gången någonsin. Och då har man ju chansen, kan jag tycka då, från en socialdemokratisk ledd regering att verkligen visa att man fortfarande står upp för det här riksdagsbeslutet när den här första delen av riksdagsbeslutet, när man har sagt nej till den. Nu har de chansen att från idé till verklighet, alltså i FNs säkerhetsråd. Ja, att man då, när man har den här ordförandeklubban i det kanske den viktigaste internationella sammanslutning som vi har i världen, och man då har det här riksdagsbeslutet bakom sig som man fortfarande säger att man står bakom, även fast det av juridiska skäl eller så gör att man inte kan gå vidare med det nationellt, så kan man ju fullfölja riksdagsbeslutet i den här delen, den internationella delen. Rubriken i din ledare är upp till bevis för Löfvens regering att få frågan till FN. Vad är det de måste bevisa då? Eftersom riksdagen är väldigt tydlig i det här beslutet från 2010 att Sverige ska driva det med kraft. Det betyder ju att man gör ju inte det med vänsterhanden eller med armbågen, utan man ska ju visa det ordentligt att det här tycker vi är viktigt. Och det är de partierna som då röstade ja för ett erkännande av Seyfo. Det är de som nu sitter i regeringen. Det är Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Man har bestämt sig för att man ska inte gå vidare med att erkänna Seyfo som från svensk sida på egen hand. Men däremot internationellt så kan man ju fortfarande göra något av det här riksdagsbeslutet som man då påstår att man står bakom. Om man har en månad på sig, för det är så länge man är ordförande. Det är naturligtvis så att man kan driva den här frågan internationellt ändå, men det är ett gyllene läge när man är ordförande i säkerhetsrådet. Vi har hört många gånger att den här regeringen ska stå upp för stormakt i humanitära frågor. Tycker du att de lever upp till det? Alltså, det här har mest Margot Wallström pratat om, men utifrån hennes närmande till sig för frågan, kan man se det här humanitära stormakten i just den här frågan? Just den här frågan, tror jag, där har de väl en del att bevisa. De har inte drivit den här under de här nästan 4 åren som de har suttit i regering. Då har ju Seyfo-frågan varit, den har ju legat på is. Där har ju inte, det har inte hänt någonting egentligen sedan 2010 när riksdagsbeslutet kom. Trots att vi bytte regering då till en regering som påstod att man skulle driva den här frågan. Så just den biten kan man väl inte säga att de är en humanitär stormakt. Sen har de ju jobbat med andra frågor i världen. Men om vi pratar utifrån det här med folkmordet och Seyfo, där har det inte hänt mycket. Om vi jämför den här frågan, du var på plats när Margot Wallström kom till Södertälje och sa att den här frågan väcker känslor. Det är en känslig fråga som är komplex. Men när hon kom till makten som utrikesminister så var det bara 3 veckor till att erkänna Palestina, vilket är också en mycket känslig fråga. Seyfo-frågan är ännu känsligare för regeringen och Margot Wallström. Hur kan man göra den här parallellen eller jämförelsen om du gör det? Jag tror att ett skäl till det kommer du aldrig få Margot Wallström att erkänna, men jag tror att ett skäl till att man var så snabba med Palestina-frågan och att man inte vill ta i sig för frågan, det var att under den här tiden så ville ju Sverige få den här platsen i säkerhetsrådet. Och då gäller det att vinna röster. Det stod mellan 3 europeiska länder, det var Italien, Nederländerna och Sverige. 2 skulle få plats i säkerhetsrådet, det 3:e skulle inte få det. Och man var mån om att vinna röster. Och man tror, och det kan ju vara rätt att tro så, att erkänna Palestina skulle vara populärt bland flera länder i arabvärlden. Israel är inte så populärt, Palestina är lite populärare. Men att ge sig in i Seyfo-frågan och reta upp Turkiet, det skulle kanske få motsatt effekt. Så den ville man inte röra. Det är min teori och jag har inte fått en motsagd. Men jag tror inte att Margot Wallström kanske skulle säga att det är så. Men som du nämnde, det tog 3 veckor att erkänna Palestina. Man hade inte förankrat det alls med något annat svenskt parti. Det är liksom gängse praxis i Sverige att även oppositionen ska veta vilka utrikespolitiska ståndpunkter som Sverige tar. Det struntade man i, utan man bara rusade på. 3 veckor tog det och så var Palestina erkänt som stat.
I din ledare så skrev du upp till bevis för Löfvens regering. Om vi lyssnar på Margot Wallströms svar på vår raka fråga vad hon skulle göra i säkerhetsrådet för att lyfta upp frågan, så kan du analysera hennes svar som kommer här. Nu är du ordförande för FNs säkerhetsråd den här månaden. Vad kan du göra för den här folkmordsfrågan där? I juli, juli månad så blir vi ordförande. Ja, det är klart att man kan diskutera framförallt det som sker idag mot kristna grupper och förföljelsen och dödandet av kristna minoritetsgrupper i många länder runt om i världen och inte minst i Mellanöstern. Hur stoppar vi detta? Hur ser vi till att man inte glömmer de historiska övergreppen och mordet på så många människor som skedde 1950? Hur ser vi till att inte glömma bort det och hur ser vi till att undvika att det sker igen i framtiden? Okay. Och därför har vi presenterat en lång lista med åtgärder som vi kommer att vidta. Okay. Och det kommer vi att starta med redan nu. Du hörde vad hon sa, Thomas Margot Wallström. Vad kan vi förvänta av det här svaret? Det svaret är ganska tydligt att hon har inget intresse av att titta i backspegeln, det som hände 1915 och framåt, utan hon... Om hon överhuvudtaget ska engagera sig i den här frågan för den kristna gruppen som finns kvar i ursprungsländerna, så är det från dags datum och framåt. Och där förföljelsen och det mördandet som sker just nu, det kan hon eventuellt tänka sig göra något åt. Hon pratar om en lista, exakt vad som står på den här listan, om den överhuvudtaget finns, det vet vi inte. Men det är det som händer idag som hon eventuellt kan engagera sig. Hon kommer inte göra någonting åt händelsen 1915 och framåt. Om jag ställer en sista fråga då. Vad tror du att den här frågan kommer få för konsekvenser i och med att det är valår idag? Jag tror att Socialdemokraterna gjorde den här kovändningen. Det kommer absolut kunna påverka dem i valet i att få färre röster i den här gruppen bland armenier, assyrier, kaldéer, absolut. Det tror jag. Sen får vi se, Margot Wallström sa ju också i det här besöket i Södertälje att frågan är inte alls död. Den är komplex, den är svår och sådär, men den är inte död. Jag tror att den är död och att det är saker hon säger för att blidka opinionen. Men har man sagt så och man hittar en öppning, så det är möjligt att det kan bli skillnad. Men vi ska ju veta att den förra borgerliga regeringen under Moderaterna eller nuvarande Socialdemokraterna, de har ju inte varit engagerade och intresserade av att ta i den här i praktiken. Och jag tror tyvärr att det intresset kommer inte väckas efter valet i september. Men jag tror att det kommer få betydelse i valet att Socialdemokraterna så tydligt har bytt fot i frågan. Som du också vet, när Margot Wallström kom till kommunhuset, stadshuset, mötte assyrier och andra organisationer från olika kyrkor och grupper. Där var det som vi förväntade. Man skulle tala varm om vissa saker, men egentligen skulle inte ge något löfte. Vad skulle assyriska och andra organisationer, armenier, göra och sätta press på regeringen? Jag tror att man måste fortsätta hålla uppe den här lågan som har funnits sista decenniet, i alla fall när det gäller den assyrisk-syrianska gruppen. Armenierna var igång lite tidigare om man tittar internationellt än vad assyrisk-syrianerna har varit i frågan. Men det enda sättet är att fortsätta bearbeta riksdagsledamöter, fortsätta bearbeta regeringen. Det är enda chansen att man ska få ett erkännande, liksom att man väcker opinionen, att man känner då från makthavarna att opinionen är så pass stark att det är otroligt viktigt. Och att man då som svensk makthavare, som svensk politiker, vågar stå upp mot dagens Turkiet. För det är liksom där någonstans skon klämmer. Man är rädd att riskera relationen med dagens Turkiet. Även fast dagens Turkiet inte egentligen är ansvarig för folkmordet för 100 år sedan. Men de känner ju att de är. President Erdogan som nu varit omvald, han ogillar ju starkt att man överhuvudtaget nämner den här frågan. Och där måste Sverige våga och svenska politiker våga ta en konflikt. Och enda sättet att få dem att känna det stödet, det är liksom att visa att fortsätta driva det här arbetet som har gjorts med kraft nu sista 10-20 åren. Tack så mycket, Thomas. Tack själv.